Välkommen att tillsammans med mig studera i kapitel 4. Jag heter Lennart Pettersson och vill ta dig med i en spännande genomgång av några verser i kapitel Jag 4 i Jag har använder mig av Bibel 2000, den svenska översättningen. som Just av de här verserna, från 11 och framåt har en lite eh, märklig översättning. och Jag vill gärna läsa det och sen kommentera det. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter och eh, förkunnare eller till herdar och lärare. Det ska göra det heliga mer fullkomligt och därigenom upp, utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Um, Först och främst så vill jag då säga att i, i grekiskan, som är det språk på vilket de här verserna och hela Nya testamentet är skrivet det, den, den är översatt fel, anser jag här. Jesus, eller Herren har inte gjort några till apostlar och profeter. och så vidare. Han gav gåvor till församlingen. Herren gav dessa gåvor till församlingen apostlar, profeter, evangelister eller om du vill förkunnare för det var ordet betyder, och så vidare herdar och lärare. Och Dessa gåvor, som står som en presentation av vad som normalt bör finnas i en församling, åtminstone om den blir lite större de ska rusta det heliga i uthållighet och tro så att kroppen byggs upp och kan fungera först och främst leva i Andens liv och vidare att vittna och betjäna medmänniskor. Det här är, liksom, det, här är, är det Paulus enkelt vill säga. Är. och Nu talar han till just de här kristna i Efesos, som var en stor församling. Och vi vet att Johannes han var i, i församlingen i Efesos. Han, eh, han kunde den församlingen innan och utan. Och Därför så kunde Paulus peka på att här i Ephesus så har ni ju Johannes mitt ibland er. Alltså han som är, eh, namnet på den som har skrivit evangeliet och breven. Johannes, aposteln Johannes. Eh, en av de stora, Alla apostlar var stora som var nära Jesus men han, han blev ju känd för det evangeliet han har skrivit ner av sina brev är outstanding på många sätt. Det är fantastisk undervisning. På, på många, i många dimensioner. Så Aposteln fanns där, så nu pekar ju Paulus rakt in. Han har gett gåvor. Apostlar. Fanns det några profeter där? Ja, aposteln Johannes var faktiskt också en profet, men det fanns säkert många andra. profeter där. Förkunnare fanns där. Det vet vi, därför att mycket mission, eller ska vi kalla det evangelisation utgick från Efesos In uppe i de olika byggnaderna där. Och Det vanns både judar och icke-judar och det blev församlingar ganska stora församlingar, faktiskt. på en del ställen. Och Det här ligger uppe i bland bergen. Och det är Enorma bergstoppar och det är väldiga djupa dalar. Men Efesos var liksom Asiens ljus med handelsvägen både till öster och väster och mycket mycket folk som bodde där. Så det, det är Efesos står också som en slags modell för hur en församling ska vara utrustad med gåvor. Men vad är då, vad är då en, en apostel? Ja, jag skulle enklast vilja översätta. Det kommer från förstås och Det har att göra med formen på grundordet. Är att gå ut, stå upp och gå ut. Men det kommer också att betyda i en annan form att vara ett legitimerat sändebud. En schaliach fick inte säga någonting annat än exakt det som han var utsänd till. att säga Lite grann av det var faktiskt också vid senaten och vid Cäsars, i Caesars Rom. Så att där fanns det sändebud som var legitimerade att vara utannonserade av Caesars ord. I Israel så var det den israelska kungens ord, och här i, i Nya testamentet så är det Guds ord sändebud, apostlar som är legitimerade att vara detta. De första apostlarna skulle kunna vittna om Jesu uppståndelse. Läser man i Lukas evangeliet så eh, möter vi att Lukas har skrivit och träffat dem som först såg honom. I eh, Första Korinthierbrevet skriver den samma Paulus som här. Han, eh, eh, han hade kunde berätta att Jesus efter uppståndelsen visat sig för hundratals. Människor. Och människor. Däribland dem måste ju ha funnits många som blev apostlar. Så Där har vi den första generationen, så kallar jag det de som levde nära och såg Jesus som uppståndet. Och så säger Paulus, och till slut så visade han sig också för mig som är att likna ett ofullgånget foster jag som har förföljt Guds församling. Det här står i en av de allra äldsta texterna i Nya testamentet. Man tror att Första Korinthierbrevet är skrivet före evangelierna kom. Men Det vet vi inte så mycket om, men det är fall i alla fall en mycket ursprunglig text från, från Paulus så vi vet att han, han har verkligen mött dessa apostlar som var de första vittnena. Och han är då, skulle vi kunna säga, nästa generation, den andra generationens legitimerade sändebud, framför allt till hedningarna, inte minst här uppe i Efesos. Eh, profeter eh, finns också i Nya testamentet. Och vi vet att Agabus till exempel i Apostlagärningarna 11 är en sådan som förutsade en, en svårighet. Jag tror det var en hungersnöd som skulle komma och den kom också. Eh, och eh, den profeten är inte en förkunnare, det är inte så att profet och profet och apostel är samma sak. utan En profet är en som är utrustad med profetisk gåva och tjänst. Om det läser vi ju i Nya Testamentet många gånger. Kan vi nämna några nutida profeter? Ja, jag, jag skulle kunna göra det. Men, men jag väljer att, att inte räkna upp en massa folk. Men däremot vill jag gärna göra det när det gäller exempel på evangelister. Och det är en jag tror att han fortfarande mycket gammal, lever. Han heter Bill Graham. Jag, tror, jag har mött människor, både här och i, i Staterna som har kommit till tro av hans mycket, mycket, mycket enkla förkunnelse. Men Han var oerhört enkel i sin förkunnelse, men väldigt tydlig. och gjorde alltid inbjudan till omvändelse. Och så har vi då, det här skulle vi kunna säga då, det, det är ju rörliga tjänster och fasta tjänster. Aposteln behöver inte alls hela tiden finnas i en kyrka eller en församling. Aposteln kan gå vidare. Men herdar och lärare däremot kanske man mer skulle... De som har fått uppgiften och gåvan att förvalta undervisningen på rätt sätt, de är kanske många gånger som föreståndare som jag själv har varit i många år men också bibellärare med den, med den speciella utrustningen som jag då fick ta del av genom att undervisa på många olika sätt. En en herde, hette heter det på grekiska. Det betyder ju en, en fader eller moder, någon som, som ägnar sig åt det vi kanske i vår moderna tid skulle kalla för eh, själavård. Men det kan också vara en församlingsföreståndare. Det, liksom, det finns inga skarpa gränser mellan tjänsterna på det sättet. Men det, eh, men det är väldigt viktigt att i en församling ska det finnas eh, ska det finnas profeter. Jag vet en församling i närheten av Stockholm som på sin tid när församlingen började så sakteliga att växa så fanns där en, en ganska stor grupp av profeter. Profeter med dignitet som inte bara sa så, så, säger Herren i allmänhet utan som, som kunde säga det här har Herren uppenbarat för mig. Kanske du är en, en som har haft en profetisk gåva men inte vågat ta stegen att, att säga att du är profet. Jag hade förmånen att under många, många år av mitt liv få ha en, en föreståndare som var lärare och profet. Så där har vi en kombination. Då. Eh, han, eh, han var fantastisk på många sätt. Lite kärv, inte så enkel för alla att komma nära på men han blev en far för mig. En, både en andlig far och en, en, en vanlig fadersgestalt som betyder väldigt mycket. Eh, vad han eh, kunde göra det var att ta mycket, mycket svåra beslut när han ägnade sig åt att inte äta. Han berättade för oss en gång att han räknat ihop att han av tio år. fastade han fyra. Men så var han ju knivskarp. Och denna knivskarpa profetiska gåva är ju en särskild, en särskild förmån. Alla blir inte såna, men han var det. och Jag känner många, några till som var liknande. med honom. Jag tror att det är, är viktigt att det finns profeter och profetröster som beder profetiskt och tror profetiskt i församlingen. Bibelläraren ska vara kunnig i ordet. Jag, jag, jag tror att, att församlingsföreståndaren ska också vara kunnig i orden. Alla de här tjänsterna ska vara kunniga i ordet. Därför att Annars blir det så lätt att vi talar det vi själva tycker det är så trevligt att ägna sig åt. Men det är, vi är... Vi är, vi är verbide vini minister, Gudsordets tjänare. Vi tjänar den levande Guden och Jesus Kristus i den helige Ande med att efter den gåva vi har fått utlägga, och predika och undervisa i Ordet. Jag har egen erfarenhet av detta med att vara eh, föreståndare. Eh, och eh, Det finns ju en annan eh, skrift som eh, många andra skrifter som Paulus har skrivit där han tar upp frågan om församlingens ledarskap. Där han bland annat talar om föreståndarskapet eh, som, den en som har huvudansvaret och som har medhjälpare eller som har andra som stöttar honom. Det utvecklades ju sedan i den kristna kyrkan, både i öster och väster att den som blev föreståndare eller skulle leda församlingen han fick namnet episkopos. Han hade en... En över, ett, ett överseende, ett huvudansvar. Han, för det var alltid han, skulle vara den som höll ihop. och Med sig hade han ett presbyterium och Ur episkopos och ur presbyter har vi gjort ett biskop och präst, präster. Det utvecklades ju så. Och nu I denna moderna tid så finns det ju andra sätt att beskriva det. Men En församlingsföreståndare beskriver Paulus i Romarbrevet kapitel 12, vers 8. att Den som leder ska göra det med, med kraft och initiskhet. Den som leder ska leda initiskhet. vara nitiskhet, alltså överlåten. Och Det ser jag som föreståndaren, den som med apostolisk kraft och överlåtelse leder medarbetare, eller präster, eller pastorer, eller diakoner vad man nu än vill kalla dem. är ett med profeterna, är ett i ande, ordet och i bönen. Jag, jag, jag tror att Gud verkar på många olika sätt. Och Vi kan inte göra någonting åt eh, årtusenden, 000 av historisk utveckling. Men när vi läser Ordet... så kan vi, ju, vi kan ju inte gå tillbaka till antiken. Men när vi läser Ordet och så ser vi hur kyrkan utvecklades så fick man alltså ett sätt att, att eh, verka på som jag uppfattade blev så statiskt att det kunde bli ett hinder. Nu har Gud gjort märkliga ting över hela vår värld i alla tider. Så Vi ska inte säga att en kyrka har fel och den där kyrkan har rätt. Utan vi ska säga att Alla kyrkor har sin styrka och sin svaghet. Men när jag läser de här texterna som handlar om ledarskap så handlar det inte om positioner utan det handlar om att träna församlingen att växa kvantitativt, förstås, i mission och också kvalitativt. Utvecklingen från den första församlingens och apostlarnas tid först och andra generationen som följdes av det vi brukar kalla då- de apostoliska fädernas tid. De som blev de som vanns av den första eller andra generationen där- och blev andra eller tredje generationen, hur man nu räknar det, de tidiga vittnena. Det var de som fick ta hand om att sen- Ge oss en kanon, en bibel. Vad skulle vara med i och Många av Paulus brev blev valda därför att man, den undervisade så tydligt. och klart. Men det fanns en annan som vi talade om nyss, och det var Johannes. Johannes där uppe i Efesus. han som blev mycket gammal. Han var så gammal, så gammal. Ni vet Han som, han som blev fånge och Han som blev den som fick förmedla den stora profetiska uppenbarelsen i just Uppenbarelseboken. Han skriver i Första brevet, som kallas just för just för Johannes första brev i kapitel 2, vers 12. Jag skriver till er, mina barn. Ni har fått era synder förlåtna för hans namns skull. Där börjar det. Jag skriver till er fäder. Först var det barnen, nu kommer fäderna. Ni känner honom som är till från början. Jag skriver till er som är unga. Ni har besegrat den onde. Jag skriver till er barn. Ni känner fadern. Jag har skrivit till er fäder. Ni känner honom som är till från början. Jag har skrivit till er som är unga. Ni är starka och Guds ord förblir i er, och ni har besegrat den onde. Det tycker jag sammanfattar detta Johannes första brev kapitel 2, verserna 12-14. sammanfattar vad Paulus, försöker säga, eller inte försöker, vad Paulus säger till dig och mig i kapitel 4, som vi nu har behandlat. Han säger att ni som är barn, ni som är unga i tron, ni har besegrat, ni har fått synderna. Ni känner Fadern. Era synder är när ni känner Fadern. Jag skriver till gamla. Varför hoppar han över de unga? Och tar de gamla. Jo, därför att den, den som är absolut i centrum i församlingen det är den gamle. Inte därför att man skulle ta hand om pensionärerna, på ett bra sätt, utan den som hade erfarit visheten erfarenheten och kunskapen. Han eller hon får tala till både barn i Herren och unga i Herren. för De ska växa upp till, som det står i Efesebrevet, manlig mognad. Tills vi alla kommer fram till enheten i tron. Församlingen ska växa Hela kroppen ska fogas samman och hållas ihop genom att alla ledarna hjälper och stöder med just den kraft han ger åt varje särskild del. Då växer hela kroppen till och byggs upp i kärlek. Det är märkligt med den här passagen. Det verkar som att det handlar bara om de här tjänsterna, eller men det handlar om kroppen. Det handlar om de här som ska arbeta för att kroppen ska fungera och kvalitativt växa för att också kvantitativt växa. En församling där varje liten del som man tar upp också i första Korinthierbrevet. När han skriver där i det tolfte kapitlet om gåvorna och allt detta så säger han att kroppen har många lemmar. Och Det är därför de alla måste tränas för att fungera. Och Det beskriver han här. också. Så Det är kroppen, det är eklesian, eklesian som är det viktiga. Ledarna är tjänarna som ska föra kroppen vidare. Amen.